Jävlar vad jag är kär i dig. Satan vad hjärtat här i mig klappar och bankar. Jag tror jag smäller ett tag. Du är min själ en schysst, en fy fan om man fick bli kysst av en skitgullig snubbe som du. Då var det ju kört. Jävlar ut i min låda, vad läcker du är att skåda. Du är ta mig fan en dunderkar. Ja, du är så jävla underbar. Din fysik är läcker i kubik. Fan, jag vill ta en sväng där på lyxalighetens äng. Där så helvetes häftigt att dansa där med dig. Åh, Kenta.